Hallå. Ber om ursäkt i förväg om det här inlägget blir jättelångt. Vi har fått reda på att vi kommer att stanna här i Österrike efter jul. Och vi kommer få vara här i alla fall till påsk eller något sånt om jag inte hörde fel. Och naturligtvis, alltså man har ju hur mycket tankar i huvudet som helst som bara snurrar runt och förstör allting och vi har ju som sagt, den lägenheten vi bor i nu är betald av företaget som min pojkvän jobbar för. Och nu när vi ska vara kvar så ska vi få betala det själv. Vilket jag tycker är ganska dumt. Priserna på lägenheter och sånt här nere är bra mycket dyrare än vad det är uppe i Sverige. Och ja, nej, det är blandade känslor där. Och sen är det här med hundarna. Det är lite krångligare att få en våning eller en ferievåning heter det som vi bor i nu. Och det är lite krångligare att få sådana när man har hundar med sig. De vi bor hos just nu, de har ju sagt att ja, men ni får ju ta med er hundarna hit också. Men saken är den att det känns som att de vill nog inte ha kvar oss här sen. Jag vet inte varför, men det känns som det. Och ändå så är det liksom, jag tror inte de riktigt fattar vad det innebär att ha en hund i en lägenhet just för att det blir mer slitage, det är mycket hår. De kommer ju liksom, i vår sen så kommer de ju lossa all sin vinterpäls och ja. Jag har varit med om det 4 år nu så att det är inte lite hår de släpper. Vi har två huskies. Inte en chihuahua, en jackrussel. Men Henke skulle ta och prata med dem i alla fall och sen så satt han och kollade på nya lägenheter idag. I huset bredvid oss så bor ju också en familj som har tydligen en jättefin ferievåning. Men anledningen till att jag inte gillar dem är att de har en lös golden retriever. Och den golden retrievern är inte så jätte. Han är väldigt vaktig. Han jagar bilar efter gården när de kommer körande och väldigt, alltså man kan ju läsa av en hunds signaler ju så när man går förbi. Och han tycker inte om när man är nära hans gård. Jag vet inte hur han är mot andra hundar och han är lös på gården dessutom. Ja, vi får se, men det är så mycket, jag får så mycket tankar i huvudet så att jag blir alldeles. Det är inte bra att sitta ensam hemma och tänka. Det är verkligen inte bra. Jag saknar. Nej, det är jättesvårt. Jag vet inte vad jag ska. Jag vet inte vad jag ska säga riktigt. Inte det, alltså jag kan jättegärna bo kvar men det är just det här krånglet med lägenhet och när vi måste i princip hitta en ny lägenhet nu och för sen kommer det antagligen inte gå. För då är det är skidsäsong, det är därför folk hyr ut sina våningar i husen just för alla skidnördar och så det gäller ju liksom att vi hittar en nu. Och vad händer om vi inte hittar en lägenhet? Ingen aning. Jag gillar inte riktigt att leva i ovisshet. Det är ganska jobbigt. Men vi får väl se. Och så vet vi inte ens vart vi hamnar sen. Som sagt, vi har ju liksom ingen aning. Men vi kommer bli kvar här i Österrike i alla fall. Och så länge jag får
i alla fall samma ner så håller jag mig lugn liksom. Men det är mycket jobb. Och just det här att de inte ska betala lägenheten, det tycker jag känns lite. Men. Ingen lön har han fått än heller. Jävla, de har ju liksom inget specifikt löndatum utan de betalar ut lönen mellan, eller de betalar ut lönen den 25. Och sen så kan den i princip komma när som helst. Det tycker jag är skitdåligt. För vi har ju liksom räkningar och autogiron och sånt som ska dras liksom och det. Ja, nej, sånt där gillar vi inte heller. Eller jag gillar inte det. Det har blivit ledsamt inlägg nu känns det som. Inget sprall. Nej. Känns inte som att jag har någon lust att spralla just nu. Jag har för mycket, för många tankar i huvudet och känner mig förvirrad. Jag gillar inte när jag inte har kontroll. Jag måste ha kontroll annars. Ja. Försökte göra pannkakor idag också, men det gick åt pipan. De har ju en, vi har ju en stekpanna. Bara det att i svenska stekpannor, eller svenska och svenska, de vi har hemma, då är de liksom lite kupade så här. Alltså ner och upp på kanterna så. Men den här, botten ser ut typ så här. Alltså den är så. Sådana kanter. Alltså det är som en lägre kastrull, alltså. Skitmongo, så jag fick lov att steka pannkakorna på sidorna. Aja, det gick ner i alla fall, så att. Men. Åh, vilka funderingar det var nu. Jobbigt, jobbigt, jobbigt. Ska säga grattis till Emma. Som fyller år idag. Grattis gumman. Jag hoppas du får en jättebra dag. Och grattis till min lilla Samme. Som fyller 4 år. Hon fick en tårta i morse som ni såg. Så. Nu ska jag gå och sätta mig med lite design. Och försöka rensa skallen. Sätta i iPod-lurarna i öronen. Och jag har inte hittat den där låten än fortfarande. Skitdåligt när det står att den ska finnas att köpa vart som helst i hela världen. Det stämmer inte. Om ni undrar vilken låt det är så är det Anastacias nya med den där Brothers. Ben, ja. Jag hittar inte den så jag får vara nöjd utan den. Men vi hörs sen och sen så hoppas jag att det kommer nog ett roligare videoinlägg imorgon när tankarna lagt sig lite grann. Puss puss! Hejdå!